Ja, efter matchen så kommer det bli väldigt speciellt då. Först och främst så är det är en vanlig seriematch som ska spelas. Så den måste ju göras efter konstens alla regler då. Men så fort domaren blåser av här så kommer det ju börja... Man vet ju inte riktigt. Folk kommer ju att vilja gå ut på planen och det kommer ju... Jag ska sjunga här, det ska hållas tal. Det ska vara en tyst minut till och med. Och det ska vara någon slags kransnedläggning. Och sen kommer folk efter allt det här kunna gå ut på planen, gå till mittcirkeln och lägga ner en blomma eller ett minnesföremål om man så vill. Och även Lalla Hansson som kommer att spela här lite akustiskt och jag och Money Brother. Lite som trubadurer här då. Och även Janne Svensson som skrev på 70-talet och sjunger den här låten som är signaturen i Café Bärs, Hem till Söder. Han ska uppträda med den låten. Och sen så får ju folk hänga kvar här och barerna kommer att öppna. Man kan sitta på läktarna och ta adjö, ta en öl med polarna. Så, som vi gör här i Hammarbyland.